Jaha, hur tänkte vi här idag? Jag gillar ju att ha håret lite stort och lite borrigt och mycket volym. Mycket volym, ja, precis. Så jag tänkte att vi skulle bara klippa topparna lite grann. Aha. Och sen lägga en lätt permanent. Som vanligt då? Som vanligt, jaha, precis som vanligt. Då tar vi och flyttar på lite grann. Slå still där. Det är nämligen så här att det finns en frisyr som heter Praxis frisyr 7V och den är rak. Den är jättefin, den är rak frisyr, praktisk, bra kvinna. Men det kan ju inte komma att bestämma vad Elisabeth ska för frisyr. Du ska påföras Praxis frisyr 7V. Du ska inte ha permanent längre. Du ska ha rak frisyr. Ja, men vänta. Umgås. Vadå umgås? Ja, men alltså, kan vi inte prata? Kan vi ta en fika och prata ut? Nej, tack. Utan alternativ kan du inte välja. Men i vård och omsorg är alternativen hotade. På Vi gör skillnad får du veta mer.